Lågrodd med skivstång. Och det här är en övning som du tränar stora ryggmuskeln, stora latissimus. Och när du gör den här är det viktigt att du utgår från samma idé som i alla de här dragövningarna du har när du tränar just den här stora ryggmuskeln. Och det är att du ska ha axeln sänkt och försöka klämma åt neråt bakåt. Neråt bakåt, för då får du tag på muskeln. Och när du tar skivstången här nu, sätt den längst ner så att det är lätt att plocka av och påhäva. Och utgå ifrån ett läge där du är tajt med armarna runt kroppen och tar det här supinerade greppet. Så jag tar, gör mig redo, lyfter av stången. Jag har valt att göra den här utan vikten nu på sidan så att du ska se hur jag jobbar med händerna och armbågarna. Och ställer mig i en bra position i fötterna såklart så att jag har stabilitet. Lutar över ganska långt så att stången kan hänga fritt rakt under naveln. Här trycker jag bak axeln och så gör jag min rodd. Jag gör en kort rörelse eftersom jag är ute efter att få tag på latsen i sidan här så mycket som möjligt. Men jag siktar mot naveln och jag försöker hålla ihop linjen från underarmen till handleden så att jag är rak hela vägen ner till handen. Och jag försöker klämma åt armbågarna så mycket som möjligt i sidan här. Annars är det lätt att de börjar sväva ifrån. Och då är det som om jag drar med armarna bara. Så att det jag gör här är att jag helt enkelt gör en kort, tajt rörelse mot naven och låtsas som att jag själv är på väg framåt. Så att stången sitter still i princip. Så, lågrodd med skivstång.